Hi, welcome to a new video. Yay! Idag ska jag bara visa er ett litet hårtrick så de får längre hår utan att bruka liksom... Det är, vi brukar bara två strick och en hårbörste ut det tränger. Och... Vänt lite grann. Så du står så och börste hår lite grann. Jag ska göra det här lite grann fort för jag har inte så väldigt god tid att bara känna mig lite. Och så delar du hår i två, liksom... Sådana här. Och så börsar du. Så och så sätter du ett strick. Liksom denna här stahal. Sån ska det alltså se ut på mig, sån här. Och det är faktiskt lite fint bara sån där. Selfie. Och så tar du hästehalet lite högre uppe med den här. Med den andra delen alltså. Sån här. Här är jag uppe lite vid.